Vi einons rige konnte TP endelig stærfesta sina støvo i FO-deltene med en EP-streamer som Airflot 9 spalte for i ærene. Det er TP som leks i 8 langt av tværmotre i færner. Jonas Hansen vil gå en innledje, og Marsten Tausen skal ha bolten i malet. Ta 25 minutter i færner øker TP om Leislena. Rekve Johansen sender frysparken 4. Bolten dette for fødderne av Jonas Hansen, og han øker til 2-0. Nægt bent jo at dette skulle blive holdlagsstøvan, men så er det altså ikke. 1 minutter etter av Anjo Leiktøyne, og Ebbe Streimors færer atter. Innlegg fra Roa Olsen, og så er Ivan Stojkovic hala finkrar, da han skal ofta skallarunnen fra Andras i Olsen. Og Ebbe Streimur klarer at jauna fyrir stetsjen. Brian Olsen til rekva Ilstoft Nilsen. Og så 2-2. Det kom ikke flere mål i distnån, men Ebbe Streimur er størsta møvleggen i setna halvleggje. Arnar Dam til Leif Niklasen, men skåte fyr av stansjena. Janleggur 2-2 vi markøyer. Det stendte mer opp av spil til gjestnån i Gundadale. B36 som hever trykket seg fergemesterheite teker imot i AP som strøyest å slippe undan nye flytningene. Altså, vi røyner å køyre og røyner å gjøre som det ankyrer å si, røyner å presse og til vending klart. Man ser det til vending eisen at vi slipper synd mer av, vi slipper synd mer av her og ja, ta sats etter i gjestnån og ja, det er, ja, ja. Ja, altså, det er en trobel lyst til å utover til imot i mesteren og ta eier av en trobel lyst til å ta hverdag eisen. Men man mest är kanske eisen till tojer och jag spelar inte där mot det. Det är fått lite syndryck av dansen, det är det. Ävlösaren Chatori Thompson i P6-trubbenmålen trycker vid Askan. Hävna kan gå av Bjarkegar till ju, dess någon tar ju upp ett tröstern. På avfärerna kommer han väl ut och Bjarkar runt nu från Nikolaj Eriksson. B36 är då effektiver i fyra halvdagen. Tog i första värld i ätsökna får där Örstegång. Domaren Kari Höttanon mäter att Roe Danielsson fettler Filip Lund. Brottsbars. Ja, det är sådana stöver som kommer fyra i dystern. Man hälter oss inte att det är fram. Han har en hånd om er, en hånd om honom. Men vi kvarst ju alla eller gärna gamla. Så ja, jag syns inte skuffa över, men det är det som sker. Han har varit straff i tunna innan då? Nej, det är aldrig inte. Filip teker seg sjølver av brottsvarsnån, og han takkar fyrir all i den. 1-0 til P36 som eisen gjør holdlagsstøvan. Setten i holdlegger er bare 4 minutter gammal, ta i erkjermen jauna. Kristin Mauersen slipper i jøknen i vinstre suje, han finner Olv Kristiansen og så i 1-1. Men fargemesterne kommer fram om atøren. Efter en goa hotna sparks kombination enda bolterin fyrir fötna tja innskifta Benjamin Heinesen. 2-1. AB eru trusten, tog i hese löte eru FC Solrøy avvis a vinna mot i UF. Men vi enn dunderskåte fra Magnus Eilsson få argument atur luft. 2-2. Et sera gott mal som tåler enn endertøkken. AP är när vi är färre vid öppningsstyrn om, men Oliver Christiansen får inte tampbulten av väl och så får Benjamin Heinsen rytta på störn. Det är enda 2-2 i Gundadalen. Alltså, en kjellig känsla faktiskt, en tom känsla. Vi är färre 100% ut där och så ser det ut här efter. Vi spelar inte väl. Men vi skulle ha 2 mål till så jag vet inte, till det enda spåstyr faktiskt. Alltså, som sagt, vi skulle bruka SD i sista dystern och hvis vi får det så är det allt fint. FC Sora är en dyst till Gundadale och ja, kvart han äntar. Vi skulle själva klara att ta uppgörna till Håkon, Heim och Ertjön. Det är det som vi skulle fokusera på. Hvis vi får SD här eller ett tror jag så är det här fint. Du mötte alltså UF sociala dysten ute. Skälta ditt avskar en näka nu? Allvarliga. Och åken själva nästan i Ötlund. Ötlund är fel annan. Vi må vinna dysten nu.
Ja, sen när jag firar slog så starkt här på och så tar emot det Steven, tar gångs. Till UF som skorar första mål ju det någon tar halva timme i färgen. Leivor Johansson vi frålig och längskåte och så är fullfringar åt 1-0. Och det gänga bara 30 minuter så är Adesina Laval klar vid en enmans avrige. Feinolt Lujev. Men petnast FC Suroy Aminka och Monen. Palli Augustinsen till Mambuka Torunjatse. Och så smäckar han bulten upp i Malhotne. 2-1 Lujev i Hollajtsnån. Shame not the farnir har satt med Hollajtse och Hotna till FC Suroy. Och här är Valerian i Upparsvili. Och så är Janleikur 2-2. Sista halva timman är det FC Suroy framhärgen Jan Krosla Poulsen som kör om sig. Här färran bulten attor. Knalla till och så är 3-2 till FC Suroy. Endalig urslutet kunde kanske blivit örvöse, tog stått efter målet vid Adesina Laval spalde fröjor. Han var dömd för regnstövå, men det ser Iva samt om det är rätt. Lödesättning är Adesina Laval och UF när vi är djavna. Men skådet för att förståndsna. Så attur till FC Suroy och Jan Krosla Poulsen tyta 20 minuter efter för heimali i Brottsbarsk och till han sitter fram här i en tryckt i Malle. Och där gånger bara en minuter så är han attur upp av spel. Hattrick till Jan Krosla Poulsen och 5-2 till FC Suroy. Som vi sikrer noen framvis heldig løyp i valgen om at iveliva i beste deltene. Nå det 2 steg i midtelen FC Suroy og AB. Nekvå på spil vid Løgjen. Heimali NSOI skulle stafeste sin støvå av Ørenplosset, medan gestene Rukaui framvis etter HP av Fjordaplosset og europeiske Lutoko kommande år. Det är Heimal E som lägger BD4. Här är det förvirrande KI-löggaren Johan Jakobsen som röjner sig vid skottet. Det var särskilt i högre sujo att KI-värjan hege troplöggar här åtne Fredriksberg gav dem en blav och hovbrudj. Laksvishingar få av sin första värliga Malmö-lögga där fyrre hållöggar är hållrunden. Andras Ganko färs i boxa borster. Bøtteren ender til Atla Danielsen som skjøter, men av kjølvaren maltstrykene stender Klamet Olsen, og han får bønt bøtten borster av Vandaløy. Så det 26 minutter spalte vi Løgjen. Einar Trøndajek kaster innkast inn i Brostein, her Paul Johannes Justinesen er statter. Paul Johannes fær venstre, og nærum av backlinjene sentrer han bøtten fram i Meinard Johansen, 8-0. Det som etter er fyrre halvøyje, her var Rona Vishinka Florigauer Malmø-lager. Og åttende er Østny Nervi, men Meinar er jo fotlare langt opp bjergar. 1-0 til NSU i affære ved til Hallags. Per Hallags halvdige vi tøtt å rumle godt teka. Åttende har kommet til alt og nekva større chanser, men vi tøtt ham fra det meste og få oss et mål. Og, så satt nå ikke visste vi at her forra kom ut ved en tung trusk til for at komme inn etter distan. Ja, altså vi føler egentlig vi er godt med, kommer godt ud til kampen. De kommer på 1-0. Derfra har de måske lidt momentum. Vi går så til pausen bagud 1-0, og så snakker vi om, at vi skal komme ud med lidt mere fysik. Spille måske lidt mere primitivt. Pod Kletskær, som har siddet utenfor i Viske og i Longre Tui, kommer af vøtlen fra Brian i Sattenholdje. Og alle i baren er også nærmere ved at javne på en af vejen, men skal lære en fyr om han fyrer. Og Podler atter på spil løde Sattene, men han færger ikke rett litt skåta. Jo, Klaksvishingar trusta og tar Eru Østin Nervi til innlegget fra Henry Heinesen rækker tvørstreie. Så er 20 minutter spalter av 17. halvleje. Jonas Flint Rasmussen sender Podla av sted og i høkro. Podleggeren 4 har Jalgrum Elter for Panna. Bøtteren 4 mot malen her Johan Jakobsen for sparska borster.
Men domaren Peter Reinerst meter at Bastion hever innanfor det. Oit, oit! Kaui ener vi har lett seg fram om lødde sødne, men skåter fra Johannes I Bjerstaløy for omanfor det. Som sødne har laget løyer, seter NSO I seg tungt av disten. Kaui var igjen ferdig rota borster, og så finner Magnus Olsen på Johannes inn I Brosteinon. Og så har han skåttet sitt annet mål I distanen, 2-8. Og lødde søttene fer Paul Johannes ut hattrykk, 3-8 og 12. Målet til Paul Johannes heter Kappingerare. Malmaskinen til NSOI ikke li og enn. I seneste minuttet det innskiftet Jan Martin Mortensen som kommer av maltallene, etter at han outharnarer kan trille bølten I nettet. NSOI vinner 4-1 og ligger fremvis I ørenplasset, og kunne I seneste omfære selver avkjøre om til å vinne silverhøyersmesjene. Koi tok heller ikke av hese før, og kunne ikke selver avkjøre om til enda fjordplasset, og om europeiske fotballer av skrommet kommende år. 2-1 I år, vi gikk jo opp 60 da, og til det som har kostet dem. Alltså med att första platsen I landskapsni och I stäbbarkapsni. Tejhava vill bättre än vit innan nossus och Tyskland att ta ett visst. Det tar helt du själv där. Nej, heller inte det. Vi har haft rik möjlighet för det. Det jo, vi kan ju tacka oss själva för det dessvärre. Vi är frustrerade över vi har inte har grepet chansen. Vi har haft en 3-4 möjligheter. Ja, det är skidigt igen för att säga det. Kunne tacka det själv. Vi mangler måske lige det sidste kynisme og stolpe ind I stedet for stolpe ud og Og så bliver vi hårdt straffet for de fejl, vi laver, og det gør vi godt nok. Vujingur har jo undan hæsen dystnån ikke tabt og heimavøtlig I landskapingsne siden 2000. Omfær I fjør, som spalt 25. Maj. Og gode haktølen I Sarsborgeri halda fram, Shaman Ottefarner, Andreas Lava Olsen vil lengkund innkaste, og Harry Potmore Johansen, som skårer I modusen om fyrvejende felaje. Tutsjum notte satt ni øtje Vujingur om Læslanan. Fyrst Potmore Johansen, og her Hein Hansen, som skårar til 2-0 og I eisen I Hellæk Støvan. Da setten I Hellæk I 12 minutter gammal, skifter HP Paul Ingason inn, og det skal vise seg å være en skilagå avkjør. Han har bare vært I vattlen under 5 minutter, ta minkar og månen gjennom fraliggående skåte. Men det Vujingur som grepp etter alie, og da 30 minutter etter av Anjo Leiktøyne vil det 3-1. Gunnar Vatnamar til Sølva Vatnamar, og så dysten avgjørtur. Habe Varmink og Månen vel inn I tøyene som dommeren lagt av treet. Kristian Mauritsen vid frysparsenån, og her tveide Barsal Vardum seg frem til bølten. Vujingur vinner 3-2. Det slett ikke godt nok. Det det ikke, tyverre. Men det bedre for åkken som kikker seg kvar, og så må vi døde å vinne den sørste dessen. Her ikke med oss. Og hva sier du ikke den første høy? Det for inn. Vi skulle helst vinne for store her I Gondeldal. Det ikke løgnet. Så det færre vi dette, og det trykker vi dessen bare gjør. Jag ska följa en färd där sedan och detta var ju så viktigt att det är ett angående stapp time I år och tror det var viktigt att vinna den dessen här och just nu och Jag skulle vilja vunnit det och Kaivan så hade vi finnit annan blåse men nu måste vi börja och söka att det för till det sista omfärd. Ja. Det var ju en sista hemmadistrin till Vänjärn och Sigfrid Clemensen. Var det tydligen inte ganska väldigt kunnat att John och en seger nu I hans här sista distrin? Jo, jag följde inte viktigt att han först gott vid den sista. Han är väldigt otrolig där och det är ju allt det bästa framöver.